starkt första kvartal jämfört med föregående år. Vi tjänar 1148 miljoner kronor, ungefär 22% bättre än föregående år. Så det känns ju väldigt bra. Alla affärsområdena performar väldigt väl. Vi har en god avkastning, 22% avkastning på sysselsatt kapital. Ja, överhuvudtaget så ser ju nyckeltalen väldigt, väldigt bra ut och vi växer som företag. Mycket är ju drivet av valutan givetvis eftersom kronan är svag, men vi har ju också ökade volymer och bra försäljningspriser när det gäller våra huvudprodukter, marknadsmässa, sågade trävaror. Så stark öppning på 2019, det känns ju väldigt bra att börja där.